Välkommen till Södra Tröjtapeten. Det här är vår första inspelning, tutorial. Och jag tänkte prata om själva tyget och sybågen och lite andra saker som kommer med när man har bestämt sig för att vara med och sy. Vad det är för papper och grejer som kommer. Och lite ordningsregler. Och en av de första ordningsreglerna är att inget kaffe i närheten av tyget. Aldrig någonsin. Det som har kommit med om man ska sy är en färgskiss. Och det är en ganska förminskad sak ifrån den här långa, långa skissen som var 58 meter lång. Och då är det ett motiv som är utvalt och som finns uppritat. Sen kommer det också med en större version av detta, men i svartvitt. Och det är i skala 1-1 till vad du ska sy för någonting. Så om du är osäker på, allt kanske inte är uppritat eller så, då kan du titta på den här och mäta och så möjligen addera själv med en blyertspenna om du tycker att det behövs. Men här kan du se detaljer och på den lilla skissen så kan du se färgerna. Och du har ju då också fått med garner som ska funka. Och då, annars får du höra av dig om du tycker att de inte funkar. Så det här är också det som kommer med. Och så är själva tyget med då. Och det är stort och bängigt. Och här är då de stora dragen uppritade på tyget. I det här fallet så är det ett åskväder. Och du kanske tycker att oj vad skrynkligt det har blivit, eller det är lite väck som har blivit, men du behöver inte bry dig om att stryka eller hålla på så, det är nästan dumt, för då kanske du fixerar någon färg som du inte vill ska fixeras, utan det här ska du sätta i en sybåge. Tyget är 100% linne, det är lagom tjockt för att sy i, det är melerat. Det är naturfärgat lin och det är lite blekt lin. Så att det ska vara livfullt och vackert. Och på det här så ska vi sy med yllegarner som kommer i två olika tjocklekar. Det har också kommit med ett silkespapper. Och det här är ett stort syrafritt silkespapper som du kan använda till att täcka hela broderiet med när du inte syr. Då riskerar du inte att få flugskit och annat på det. Sånt har jag varit med om, att jag har låtit ett broderi ligga framme och flugorna har landat där emellanåt och satt sina spår. Det är inte så roligt. Det skyddar också mot damm och mot annat. Och om det är så att du håller på att sy på en speciell del, då kan du ju klippa det här pappret i bitar och nåla fast runt omkring så att det bara är det som du håller på att sy på som syns. Det kan vara så att du ska sy halva och någon annan ska sy den andra halvan. Då kan det vara schysst att skydda den andra halvan från dina fingranden och så. Så det är vad silkespappret framförallt är till för, att skydda broderiet. Och sen är det att det är jättesvårt att sy på det här tyget, för det böjer sig och har sig. Utan naturligtvis så ska man ha en sybåge att stoppa i. Och här har jag en sybåge som också kommer att, ja det är med en sån här, vad heter det, pinne som man sätter i en fot. Och det gör att jag kan ställa hela broderiet upp. Men de flesta sybågar är ju enkla. Varför jag ville visa den här är för att den har några fördelar. Om du har olika bågar att välja på så ska du tänka på det här. Den här bågen är 2 cm bred. De flesta sybågar som går att köpa i Sverige, de är bara halva bredden eller inte ens det. Det är bra att ha en bred sybåge om du har den möjligheten. Du behöver inte börja googla efter det eller springa i affären och leta, utan du använder den du har, men har du en bred så använd den, för då sitter tyget mycket stadigare.
Och om du får blodad tand och tänker att du ska fortsätta att brodera, då kan det ju på sikt vara en bra investering. Sen varför jag också ville visa den här, det är att jag har lindat den med band. Och det är jättebra för att skydda, därför att man flyttar hela tiden bågen beroende på var i motivet man syr. För det här är ju ett stort motiv, det är ju 70 cm brett. Och då kommer jag flytta den här bågen till olika ställen. Och det betyder att jag kommer, förr eller senare, så kommer jag sätta tyget med sånt som redan är sytt mot bågen. Och träet nöter mer än vad ett bomullsband gör. Så att har du en båge som inte är lindad och du har såna här bomullsband hemma, det behöver inte vara just det här märket, men då är ett bra förslag att du faktiskt lindar det runt om. Och du får det lättare att fästa om du sätter en dubbelhäftande tejp på och sen så börjar du linda. Då är det lättare att hålla ordning på det. Och sen så kan man sy i början och slutet så att det sitter stadigt. Och det är, räcker med att du lindar den ena, företrädesvis då, den yttre ringen. För det är där som du kommer att nöta när du klämmer fast tyget. Sen kan jag också säga det att när man har satt fast tyget, vilket jag kan göra på prov här. Och så skruvar man här. På nästan alla sybågar så sitter det också så att man kan köra med en skruvmejsel om man vill dra åt riktigt hårt. Det är fullständigt onödigt. Därför att det räcker med att du drar åt så mycket du kan med fingrarna. Och sen så drar man lite i tyget runt om så att det sitter hyfsat spänt. Och en del såna här tutorials så säger de, ja, men det ska vara som ett trumskinn. Och det här var ingen trumma alls. Men grejen är att det spelar ingen roll om det är ett trumskinn. För när du har sytt i 10 minuter, då har det släppt lite. Och släpper det mycket, då får du ju liksom dra åt igen och kanske spänna om. Men det kommer aldrig att vara liksom ett trumskinn hela tiden du syr. Utan tyget töjer sig. Det är så det funkar. Och den här håller liksom inte som om du hade spikat fast det på en träram. Utan det släpper lite. Och det kan vara en halv millimeter och sen är det en millimeter. Men det kan man leva med. Det viktigaste med att tyget sitter här, det är att det är slätt. Och att det går att hantera. Om det var helt löst som här, då är det jättesvårt att sy. Men här sitter det slätt och det är lätt att hantera det. Sen kan det vara bökigt med allt det här tyget som är bredvid. Vad ska jag göra med det? Det här är ju liksom i vägen. Om jag ska ha handen där och sen så tar jag handen under och sen där. Alltså, för man flyttar ju handen hela tiden när man syr. Ofta har man en båge som måste hålla i bågen med ena handen och så syr jag med den andra. Då kan det vara en bra idé att rulla ihop det här. Så att man har det lite hopföst. Och sen kan du faktiskt folla ihop det med bara några enkla stygn till en rulle så här. Om du sätter i en klädnypa eller så, då får du ju fler väck. Det är inte så bra. Utan försök att ha det mjukt rullat. Men det går faktiskt att sy fast det med bara några få stygn. Så är det mer samlat än om det är helt utrullat en halv meter tyg till där. Nu höll jag på att glömma i alla fall det viktigaste. När du går ifrån broderiet för att dricka ditt kaffe, som inte är vid samma bord, utan kaffemuggen är någon annanstans, då måste du, och det här är liksom en regel som vi alla måste leva efter, ta bort sybågen. För här kan man se redan, trots att det har suttit i bara några minuter, ett märke efter sybågen i tyget. För det blir ju lite töjt när man spänner fast det. Det är inget problem med det. Men ta bort det när du går därifrån.
så fort du liksom ska göra något mer än bara 5 minuter, utan du ska vara borta en stund, ta för vana att alltid ta bort sybågen. Så det var lite om tyget och sybågen.